Okay, down, Mike. Come in where you can. At 1,500 hot. Show the clock, start. We are lift the guitar back. KTS, gör som salut och drar iväg. Det verkar som du kom för långt fram där på däcket. Ja, men jag sitter fast, det är buggar överhuvudtaget. Ställ upp din launch bar. Jag gjorde det, men jag ser fortfarande fanns just jag testade att skjuta. Alright, fixa det där så drar jag upp och påbörjar jaktpatrullen så länge. Klick, yes. Uzi Flight, Roman 1 är i luften, Roman 2 är något försenad. Vi försöker täcka er så gott vi kan. Uzi Flight upp honom. Springfield, Gwen 1, Wizard, Gwen 1, pop-up group 007460 at 2000 hot. Shooter till Mover, Roger Control. Maskin D, shooter, 041 grader, 16 nautiska, rakt fram för dig, om du fortsätter den här kursen. Jag har honom och har låst på honom, jag ville bara ha kvittens på att jag kan skjuta. Okej, ja. Ja, vi har Viggen robotar på väg in här, från, alltså sjömotsrobotar. Fox 1! Flash Mirage. Springfield 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 3-5. Sonic, and bad guys, 356. Din klockan 11. Shooter, rakt för över ett flygetyg som flyger på 60 fot, väldigt. Det är förmodligen något som flyger lågt. Jag har fattat, jag har inte visuellt, men jag har radarkontakt. Klockan 12, shooter. Ni är merged. Yes, jag vet, jag ser. Jag har visuellt. Lägger mig i läge. Och du. Splash option. Sen bra jobbat, fortsätt så. Tappa. Det var för att jag inte sa att jag gick här på sjö. Mål klockan 12, facklar. Vad är det som flyger på 18 000 fot? Fox du!
Flash Skyhawk. Mother Shooter Shooter Clipea med Skyhawk. Såklart nej. Så bara att han var ensam, det finns ingen till jävla här omkring. Mother, Shooter har tveksamma kontakter över norra ön. Min heading 350. Går lågt och verkar flära en hel del. Ja, det stämmer. Det finns några lågt flygande saker där ute på precis bredvid. Fantastiskt. Jag går på och ser vad jag kan göra. Misstänker helikopter, jag tappar låsningen hela tiden. Ja, det kan hända, för det är en massa med folk där. Massa stycken unknowns. Box 1. Ja, det är nog en Viggen som flyger söderut. Alla call signs, jag har tittat Heinz på norra ön. Jag ser det igen, jag har tittat Heinz på norra ön. En av dem gick i backen i alla fall, den andra passerar över och är på väg till Tarva just nu. Tarva bekämpar.
fan, tar mig träffad och brinner. Jag är inom fält eller micken, så jag får se honom. Jag har fattat. Medkämpa efter eget huvud. Okej, jag har två här. Är det bara micken? Jag tror att F1 är efter mig, men jag försöker dra in honom i robotstorten från fartygen. Är det någon hos mig? Den röda försvann också. Men det kommer en inbound. Rakt för över Biscuit. 069 grader, 15 nautiska. Rakt på om du fortsätter den riktningen. Ligger på 17 000 fot. Jag ska föra dem. Jag träffar honom, men han lever. Och en slash. Vad var det för något? Jag vet inte, jag kan titta. Ser ut som en A4. Ja, det var det nog kanske. Ja, lätt var det. Mother, har du någon mer i området? För jag ser en som åker två ungefär. Det finns en router som flyger.